Hallå, hallå. Tjena. Tidigare under veckan så berättade jag att jag har varit och spelat in en musikvideo i Uppsala. Och det var release av videon igår. Videon i fråga är en musikvideo performed av Kajsa Paulsson med en låt som heter Yours av Ella Henderson. Och ja, den spelas in i Uppsala helt enkelt. Idén från början var då att inkludera ett piano i den här videon. Men nu råkar det bli så att vi fick inte ha pianot där vi ville ha det. Så därför fick vi göra det bästa situationen och jag tycker att det blev bra ändå, måste jag säga. Och det var även kul att skjuta lite drönarbilder också och testa den nya Phantom 4 Pro som jag införskaffade för ett tag sedan. Intressant redskap att köra med helt enkelt. Som ni ser så har jag lite en annan ljudutrustning den här gången. Jag har tagit med båda mina andra mickar till jobbet för lite vlogginspelningar där. Så jag fick gräva fram den här gamla kondensatormicken ur garderoben. Det är väl egentligen det som ger bäst ljudkvalitet. Hur som helst så tänkte jag visa några highlights från musikvideon. Och så kommer jag länka hela videon i beskrivningen nedan till Kajsas kanal. Så kan ni gå in och kika på videon där. Enjoy! I